jultomten? Jag hade tänkt att vi skulle förnya våra luften. Jag tycker man ska göra det ganska ofta. Och att man, nej, men att man firar varandra. Att ja, okej. Och tänka tillbaka, vad har vi gjort? Men han vet inte om det här. Så jag tänkte göra en liten surprise för han. Nu är det ju så att Jesper har gjort det här en gång. För mig. Som aldrig jag har talat om för någon. För det var lite katastrof kan jag säga. Ja, det var så fel. Och det var så dåligt. Mia, kom så går vi du här. Det känns som en fin överraskning här på parkeringsplatsen. Var ska jag? Det är lite farligt. Men det känns lite... Jag tycker inte om när man inte vet vad. Ja, här. Här. Nej, vad fan? Här. Det är golfklubbor och pulver. Ja, men det här... Det skulle ju vara någonting fint för ja, henne. Ja, jag vet det. Det skulle vara på beachen. Sen vet jag inte hur vi hamnar mellan en psykvård och en tandläkare. Jag vet inte vad jag ska säga. Tre golfklubbor och sen och jävla sån där salt man har i badkaret. This symbolizes the blending of your family together. Each one of these grains of sand represents a memory, a moment in time together. Today, look at you. Your family is blended together. På riktigt, valde det här stället på skoj eller? Men så här brukar man i skolan, jag försöker göra något speciellt för mig. Då brukar faktiskt alltid bli så här. Jag vet inte vad det beror på. Sen såg du inte ut på broschyren. Helt galet fel. Det är allt jag kan säga om det. Men, så nu tänkte jag att nu ska vi göra det på mitt sätt.